Hej, Switch Link. And hello you guys, this is Danik Sarastar. Välkommen tillbaka till Super Mario 64. Förra avsnittet så blev vi rädda för ålen båda två. Och nu fortsätter vi med vattenbanan. Jag tycker den är obehaglig. Det är grejen. Treasure of... vad säger Skatten... Oceangrottans... Oceantim. Havsgrottans skatt. Ungefär. Det funkar. Just det, det är ju ett ord. Eller skatten i havsgrottan. Det går ju också. Vad brukar man kalla en ocean i Sverige? Jag hör aldrig det ordet användas i stort sett. Havsgrotta kan man också säga. Det här går ju ålen igen. Det ser ut som en stor spermie. Du Tim, försöka skrämma mig med den där grejen. Jag tittar på skräckspel när andra tar och spelar i. Den där ålen är inte mycket vidare för att bara skrämma mig sådär. Okej. Det är bara att den är otäck när jag håller i kontrollen. Ja. Och så, jag fattar inte hur de här stalaktiterna kan bara hålla på och falla sådär. Alltså, stalaktiten. Mellan stenarna. Det är antingen stalagmiter eller stalaktiter. Och jag vet inte vilken det är. Okej. Men det är faktiskt en grej, Tim. Stalaktiter och stalagmiter. Okej. Men jag vet inte vilken, för jag kommer inte ihåg om meter går upp eller ner. För Islappar går uppifrån i alla fall. Det är inte samma sak. Nästan. Nej, det är det inte. Röda mynt på det flytande skeppet. The ship float. Ja, det där är väl bästa översättning man kan få. Just det. Varje fjärde stjärna är en röd mynt. Ja, jag tror det här är den myntsnålaste banan i hela spelet. Den har bara 104 mynt. Och många av dem försvinner efter ett tag, men inte tillräckligt snabbt. Så i så fall är man screwed up. Du missade några. Ja, men jag tar dem i grottan först. Varför? Ja, för stjärnan kommer dit sen i alla fall. Alltså 8 röd mynt. Ja, men inte 100. Nej, jo, den också. Men det är bara 104 mynt, som sagt. Den kommer vart du än tar den. Ja, men jag kommer inte ta den här nere. Nej, men varför tog du inte de gula mynten där uppe först så du kunde ta alla stjärnor där inne i grottan samtidigt? För att röda myntstjärnan kommer på skeppet. Och där det är uppe vid. Sa du inte att den kom just nu nyligen i grottan? Vilken då? God. Skeppet. Nej, det röda mynt. Nej, det kommer i skeppet. På skeppet. Den är ju vid vattenytan. Kan någon sätta in en kommentar om han sa att det var på mynt i grottan eller på skeppet? Jag vet att han sa skeppet sen, men jag har för mig att han sa grottan först. Det där har jag fått på foten. Just det, jag ska ta och titta efter sen. Okay. Så nu kan vi åka tillbaka. Nu kan vi gå tillbaka till toppen. Till ytan. Oj, oj, oj. Glöm inte mynten runt den där pelaren där. Nej. Det är bäst att ta så många mynt som möjligt. Håll inte på att kopiera Tyler. Vad gjorde han för fel?
glömde bort de här mynten. När Josh försökte ta och förklara det. Vilken korkskall. Han är det. Jag skulle lätt kunna vinna över Takituka. Grejen är, han är inte bra på det här spelet. Är han sämre än du då? Nej. Han är troligen bättre än mig. Okej. Vem som helst är bättre än mig på det här spelet. Jag är värdelös. Hur kommer det sig? Väldigt bra fråga. Jag spelade det här spelet när jag var liten. Eller, jag tror jag lyckades ta typ 13 stjärnor. Det var ju ganska bra. Förutom att det är oturstal. Någonting runt där 13-14. Jag inte exakt. Så där behöver jag inte ta. Jo. Nej. Ja. Det är 104 mil. Den kommer att gå upp samtidigt nu. Lol. Jag säger Nelly. Vad betyder det? Jag kan ta och titta upp det där, för jag kommer inte ihåg exakt. Jo, just det. Not even laughing inwardly. Okej. Det där var ett argument från folk eftersom att många ungdomar säger lol istället för att hålla på och skratta. Och då så tog de och sa det borde vara mess. Mildly amused smirk. Skjut till stenpelaren. Och då så var det en annan som sa det borde vara Nelly, not even laughing inwardly. Okej. Förstår du ens? Nej. Alltså mess borde vara något för dig istället. Jag tror det där kommer gå. Jag vet inte. Det kan vara lite för långt. Högt. Ja, det också. Åh, jag vill inte gå till hålen. Fast mest passar dig, för när du bara håller på och säger lol hela tiden så bara säg lol. Ska jag börja skratta då, menar du? Lol betyder laughing out loud. Ja. Att man skrattar högt och ljudligt. Där kom det. Nej, men alltså, när folk säger lol så håller de inte på och skrattar. Vilket är det här argumentet som jag tog prata om? Du är alldeles högt upp. Det där går bra. Uff. Jag borde ju bli spetsad på dem där. Om du skulle landa på dem, ja. Ja. Och om någon kanske skulle kunna programmera in physics i det här spelet och sen så bara skjuta Mario och lyckas få dem på en exakt vinkel så han blir spetsad av den här. Ja, det skulle vara mycket roligare spel. Skulle vara mer realistiskt. Ja, det också. Det skulle bli mer populärt också. Men physics i... Nej, kanske inte. Genom... Den här kan du inte göra. Jo, genom jetströmmen. Man kan glitcha igenom det. Ja, man kan glitcha igenom, men egentligen ska man ta en här metal cap. Japp, men den har vi inte rostat upp. Den. Det finns en grön låda där borta, fast den är osynlig. Men jag ska glitcha igenom i alla fall. Den är inte osynlig, den är bara genomskinlig. Ja, den är inte fast. Det är bara att simma rakt mot jättefort. Och vips så har man stjärnan. Om det nu går. Jag vet att det går. Nej. Va? Det är sant. Men jag vet att det går. Ja, jag vet också att det går. Ja. Det är om du kan ta och klara av det. Lättare sagt än gjort. Nej, då förstår jag min kontroll nu bara. Jag klarar sig. Kom. Nej, vi får ta en annan gång. Det tog inte lång tid innan du gav upp. Men man kan glitcha igenom det i alla fall. Hur många minuter har gått? Bra jobb. Hur lång tid har gått? Vänta. Tror 10 minuter. Vänta. Snart 10 minuter igen. Ja, då påbörjar vi fjärde banan.
men först måste jag fylla på min. Glassbana, jippie! Va? Det ser ut som glassar, det där. Det är snögubbar! Ja, men sen... Ja, det här... Kallt berg. Nej. För egentligen är det där korrekt eftersom att cool finns på svenska. Så egentligen är det där cool mountain. Coolt berg. Ja, cool berg. Släpp iväg slidan. Tim, vad? What the fuck, dude? Alltså... Glid iväg eller något sånt där. Ja, ja. Snöbergs toppen. Se upp för hala hala konditioner. Gå in i cottage cheese först. Vänta. Va? Vadå? Konditioner! Ursäkta? Ja, men vad betyder det då? Conditions, halt underlag. Conditions, Gå in i cottage cheese först. Cottage, det är typ en stuga. Det här är ingen stuga. Jo. Det ser ut som en garage. Det är en snöstuga till. Den är konst, den ser konstigt ut. Det är 64 grafik, vad tror du? Jag tror ingenting. Oh, det var nära. Yeah, vi vinner mina. Jag tänker faktiskt slå upp översättningen på condition. För jag vet det, det är bara, vad fan. Japp, man kan ta genvägen. Tillstånd. Okay. Är du på Google Translate? Ja, vilket man inte ska rekommendera, för Google Translate är en piece of shit. Det är bra ibland. Vissa ord får man översätta själv, men det mesta är korrekt. Nej, ni har tagit stjärna och tänker... Slippery. Halt. Halt underlag, ja. Ungefär. Jag sa ju det. Fast egentligen du säger en... Halt väglag, kanske. Eller skit... Ja. I isvägar. Ungefär, ja. Joho. Jag landar nästan på fannan. Man kan göra det. Alltså conditions, vad jag tänkte på var typ villkor. Det finns 18 olika översättningar av det. Okej. Så... Jag fattar inte varför vi svenskar måste göra om allting så himla dumt. Lilla pingvinen är försvunnen. Lilla försvunna pingvinen ska det egentligen vara. Ja, ja. Eller liten pingvin försvunnen. Eller efterlyst. Det är därför som att översätta från engelska till svenska inte går något bra, på grund av att vi svenskar har väldigt dåliga ord. Men man kan ju göra en egen översättning som inte är ungefär. Det värsta är ens egna översättningar är bättre än allt man kan göra stort sett med att översätta direkt. Men ska det vara så svårt? Du kan inte hoppa så där. Om du hoppar så släpper du den. Jag vet, men man kan hoppa... Glid bara baklänges istället. Vänta. Kom igen nu din dumma pingvinjävel. Nej! Han hamnar ner! Var är du någonstans? Screw this, I'm killing myself! Man kan faktiskt släppa honom i släppet. Han var trött på dig, han bara... Jag går hellre och dör än och dras med dig! Fucking idioten!
Kolla, han springer iväg från dig. Titta, min söta, söta bebis. Oh my god, Tame, du kommer... Var har du varit? Hur ska jag oss tacka dig imorgon? Du vet vad jag heter. Jag har den här stjärnan. Ta den. Och min eviga tacksamhet. Tack. För jag vet att det där är lite för mycket ord för dig. Nej, vet du vad, Pingvinmamma? Jag tänker ta honom. Jag vet inte varför det där funkar. Du kan stjäla hennes unge, men du kan inte stjäla hennes, vad är det, hennes väninnas. Jag ska döda den nu. Du. Så du är en djurmördare, en sexist. Han ville ju dö. Han ramlade ner. Han ville bort från dig. Ja. Inte bli mördad av dig. 16 minuter snart. Vi kan ta stjärnor tills vi kommer till myntuppdrag, för jag vill inte göra två. Då kan du ta en till. För varje fjärde mission är en röd mynt. Stora pingvinracet. Ja. Eller loppet. Men race låter bättre. Jag vet inte, race är... Hej Mario, kompis. Hej! Hur är det? How's it going? Jag älskar hur han pratar. Du ser väldigt snabb ut. Vänta, va? Jag känner till fart när jag ser det. Jag är världsmästaren, du vet. Sledder. Vad säger du? Slädare. Vad säger som ett race? Redo att gå? Slädare? Jag är mästarslädare, va? Alltså, jag tror det där är pingvinungens pappa faktiskt. Det kanske det är. Möjligtvis. Eller så är det mamman. Nej, det tror jag inte. Ja, men... Och den här gången får man inte heller ta genvägen. För då säger han att man fuskar. Hur vet du att henne är han? Okej, hem. Nej, inget sånt där. Jo, men ja, det är ett svenskt ord, okej? Kom igen, inte fejla. Yes. Oj. Hur vet du att det är en han? Det kanske är en hon. Man vet inte hans kön, dens kön. Nej, då är det en hem. Nej. Vad är det då? En varelse. Du slog mitt rekord. Otroligt, jag visste att du skulle vara coolast. Men nu har du också bevisat att du även är snabbast. Jag kan inte ge dig en guldmedalj, men här, ta den här istället. Du har förtjänat den. Men det... Alltså om det inte är en han eller hon, så är det en den. Ja, djur är den istället. Ja, men... tekniskt sett. Ja. Men i Super Galaxy, då säger pingvin, då kallar pingvinen stjärnan för guldmedalj istället. Alltså den... I Galaxy? Ja, den andra pingvinen. I Galaxy? Ja. Ursäkta, Galaxy? Ja. Vad finns det för pingvin där? Jo, man åker på den där rockan. Ja, de, okej. Okay. Har det gått 20 minuter nu? Nej, 18-30 ungefär. Vi hinner en till, tror jag. Redan inte. Nej, jag tror inte det är det. Okej, vi sparar den till nästa gång. Du måste välja en annan stjärna för att kunna gå ut ur den. Om du vill gå ut. Nej, men vi avslutar episoden mitt här. Nästa gång så tar vi 800 mynt och 100 mynt. Tack för att ni tittade.